Välkommen till vår husvagn som i det här läget är ganska avskalat. Soffan är borttagen här och även på denna sidan. Här finns dock soffan kvar, men ingen dyna ligger på den. Och jag ska alldeles strax förklara varför. Välkommen till kanalen. Ja, vi har alltså en husvagn, en Solifer S6 Plus från året 2002. Och då kan man ju tycka, ja men det är ju en rätt gammal husvagn och har inte den ändå gjort sitt? Då påstår jag, nej, det har den inte. Den har många år kvar och det är väl så att sköter man grejerna så finns de kvar och fungerar bra länge än. Men det är ju så att uppe i Norrland där jag befinner mig och bor och verkar så kan intresset vara när det gäller husvagnar att stå på ställen där det inte finns landström. Och då gäller det ju att man ändå kan hantera situationen som den ska vara. Och vi har även haft det tidigare, men vi har saknat en viktig ingrediens. Nämligen den att vi ska kunna köra både landström och jag kanske ska förklara att när man pratar om det som begreppet landström, då menar man ström som man ansluter utifrån via 230 volts kabel som man ansluter till husvagnen. Både landström och naturligtvis inbyggda batterier. Om vi skulle använda batterier som vi har i vagnen till belysning, diverse hushållsbestyr och apparater och så vidare. Då har vi varit tvungna att dra ut en särskild kabel och ansluta via stickkontakter. Och det kan ju gå, men det är inte särskilt, det finns lite i övrigt att önska när det gäller finesser, där kan man säga. Vagnen har ju inbyggda 230 volts uttag. Så varför inte i så fall utnyttja dem, kan man ju undra. Och det är precis det jobbet som vi ska igång med nu. Det vill säga vi ska göra så att vi kan använda oss av de färdiga kontakter som redan finns i vagnen. Utan att behöva dra en massa extra kablar och så vidare. Så det är därför som jag har en del utrustning stående här. Så vi ska väl ta och dra igång med jobbet med det snaraste. Så häng med får ni se hur det går till. Ja, här har vi då transferswitchen monterad. Sitter här. Och är också inkopplad med de 3 kablar, anslutningar som man behöver ha på en transferswitch. Man börjar ju i så fall med ingående nät. Det vill säga den som man kallar för landström. Den sätter man i den mittersta delen här. Och det står också prio 1 på den kopplingen. Den andra delen som så att säga växlar mellan, den sitter här. Och den är ju då den som går till invertern så småningom. Nu är inte den inkopplad, den ligger lös här. Men den kommer att inkopplas så fort jag får hit soffan så småningom. Och den tredje, det är utgången. Som då går till vagnens elektronikenhet som ser ut så här.
Den kopplas in här på den delen. Och fördelen med det är ju att man får man rör inte alla andra inkopplingar som finns i vagnen, det vill säga 12 volt, det är lysen och det är fläktar och det är diverse. Så det kan nog vara klokt att inte röra för mycket i det. Jag kopplade bort den här ändå för enkelhetens skull, för att det var lättare att komma åt. Men det blir nästa steg att koppla in igen. Var det då något krux med det här? Ja, egentligen inte. Annat än att det vet ju alla att en elektrisk kabel består minst av fas, nolla och jord. Och i det här fallet så fanns det ingen tillgänglig plint för just jord. Och efter lite funderande och resonemang med försäljningsstället så kom vi fram till att jorden kopplas tillsammans och sätts i en så kallad vagoklämma och läggs in här. Då har vi löst även den biten. Man kan naturligtvis inte hoppa över den, den måste bara finnas, så är det. Så nästa steg blir alltså att koppla in elektronikenheten i vagnen. Ja, så är då säkringscentralen, denna del, återmonterad i vagnen. Transfer switchen sitter här. Alla kablar som är nödvändiga eller tillgängliga är monterade enligt god elsed. Varför gör man då en sån inkoppling i en husvagn som har varit med rätt länge? Ja, helt enkelt därför att det är väldigt praktiskt att kunna ha de inkopplade 230 volts uttagen att fungera överallt. Och på det här sättet så får vi uttagen att fungera. Vi behöver alltså inte dra särskilda förlängningskablar från invertern, utan allting går via husvagnens interna elsystem. Det är praktiskt och bra. Då ser vi att landström kommer in i det mittersta uttaget i transfer-switchen. Den kabel som går till inverter som får sin ström från husvagnens batterier ligger längst till vänster och den utgående kabeln ligger till höger. Alltså utgående ström går till säkringscentralen i vagnen oberoende om det är landström eller om det kommer via inverter. Praktiskt och bra. Ja, en titt ner i lådan där batterier med mera förvaras ger vid handen att här finns det en hel del. Det vi ser nu det är batterier, det är litiumbatterier och det är 2 stycken på vardera 140 ampere-timmar. Vi har det ena här till vänster, det andra är lite mer här till höger. Och båda är alltså 140 ampere-timmar per styck. Dessutom så ingår en växelriktare på 3 kilowatt som ligger där och som synes så är den förbundet från batterier via en kraftfull säkring. Eftersom invertern ligger på 3 kilowatt så kan det bli rätt stora strömstyrkor det är frågan om, och vi har anpassat kablarna efter det. De är alltså grova och så gäller även kablarna mellan batterierna som är riktigt grova. Invertern i sin tur startas via en liten enhet som vi ser där. Så man trycker på knappen, ja men då startar invertern och levererar 230 volt spänning ut till uttagen i vagnen.
Om vi tittar lite mer till vänster här så ser vi också en blå enhet. Det är alltså en MPPT-regulator som kommer och som omvandlar spänning från en 200 watts solcell som sitter på taket på den här vagnen och distribuerar ut spänning till batterierna. För det är ju så att även om man har bra batterier och som levererar rejält med spänning, så kan det ändå behövas tillskott om man ska nu vara ute en längre period. Och jag kan säga det att hittills så har jag provat att vara ute i en vecka och använt mig av batterier hela tiden, och det har fungerat alldeles utmärkt. Och jag behövde ändå inte ta ut all kräm ur batterierna. Nu hör det till saken förstås att vi kör inga tunga tillämpningar som kräver 230 volt. Men vi har till exempel kaffemalmaskin och lite andra sådana här små grejer som ändå tar lite, som kräver lite ström. Vad finns det mer att säga om detta? Jo, notera gärna den kraftfulla säkringen som sitter där. Det är ju så att ska man ta ut 3 kilowatt eller åtminstone upp mot 3 kilowatt, då krävs det rejäla kablar. Och här har jag satsat på rejäla kraftiga kablar för att kunna klara av de strömstyrkorna. När det gäller just det här fabrikatet LiTime, så kommer under videon här så hittar ni adresser till de ställen, inköpsställen som jag har använt mig av. Och särskilt då LiTime som ju får man väl säga är huvudleverantör till den här vagnen och dess innehåll och så vidare. Ja, vad finns mer att säga? Det är väl inte så mycket mer än att jag ska väl säga det också att här borta ser ni en röd och en svart kopplingsenhet, så kallade bushbar. Och jag har gjort det på det sättet att jag för över 12 volt spänningar både från solpaneler och från andra enheter till bushbar, och som sen levereras ut till batterierna. Finns det något mer man skulle kunna göra? Ja, det gör faktiskt det. Man skulle kunna exempelvis sätta in en DC-laddare som är vanlig och som innebär att man laddar batterierna under körning. Problemet med det är att det här är en husvagn och den har en 7-polig kontakt. Vilket innebär att jag får inte fram någon spänning från bilen till husvagnens inre. Då måste i så fall hela kabelhärvan bytas ut till en 13-polig, och det är en ganska stor apparat. Så att för närvarande så får det bero helt enkelt. Vi får ta det senare om det behövs. Vi har också nu när vi åker ut på våra färder en bensindriven generator. Usch och fy för att använda bensin, kan någon tycka. Men det är bara yttersta nödfall när vi börjar upptäcka att nu börjar batterierna sina, och då kanske vi måste tillföra lite extra energi utifrån och vi står långt från landström. Men som sagt, det är bara yttersta nödfall. Så ser det ut. Och titta gärna på litime.de som jag har använt mig av. Det är alltså den europeiska delen och som ligger inom EU, där man får tag på förnämliga produkter. Och det ska väl sägas det också att de här batterierna får jag all information via blåtand. Så att jag vet hela tiden hur laddningen ser ut i dem, och jag behöver aldrig vara orolig. Jag behöver aldrig få något
något uppvaknande att nu är det helt tomt i batterierna, utan det har jag bra koll på redan tidigare. Det finns ju olika typer av litiumbatterier. Det här är ett batteri som passade min budget. Det finns ju en rad olika fabrikat, och vilket som är bättre och sämre ska jag inte ge mig på att prata om, utan var och en får väl tycka vad den vill om det. Det som gäller, det är som sagt, det passade för vår budget att använda oss av det här fabrikatet. Och sedan jag installerade det här, och det gjorde jag i fjol vår, så har det också kommit lite nya batterier i samma fabrikat, Litime. Och nu finns det ett batteri på hela 320 ampere-timmar som i stort sett, ja, det är alltså inte större än de här batterierna. Så utvecklingen är ju helt enkelt fantastisk inom detta område. Och det är givet att hade det varit idag, då kanske jag hade valt 2 sådana istället. Men som sagt, jag tycker att vi klarar oss ganska bra med det här batterilagret som vi har, och det fungerar för vårt vidkommande. Men jag kommer att ge ett tips om var du kan få tag på just de här grejerna. Litime har varit väldigt vänliga och mot mig i alla fall, och bidragit till information kring inkoppling och diverse andra saker. Nu är det ju så att koppla in batterier på det här sättet, det är ingen raketforskning direkt. Det gäller bara att hålla rätt på plus och minus och koppla dem rätt. Plus till plus och minus till minus på båda batterierna. Och sen från batterier över till växelriktaren. Svårare än så är det egentligen inte. Då ska vi väl kanske ta och prova också och se hur installationen har fungerat och hur den är. Jag trycker alltså igång växelriktaren där. Och där ser vi att 230 volts apparaten är igång. Och då kan vi också göra en liten test. Vi kan till exempel testa här om vi har... Ja, nu drar spisfläkten igång. Och förstås även lampan. Med andra ord, allt fungerar.